Hej och välkommen till ytterligare ett avsnitt av Skjutskolan. Nu ska jag få lära mig att skjuta med hagel. Skjutskolan presenteras i samarbete med MR Targets, Browning, Chevalier, Sordin, Leica, Aimsport, Skytteprecision och Landbys. Förra avsnittet då, det avslutade vi, det var ju ganska mycket teori, men det avslutade vi med att titta lite på skjutställningen, alltså grunder skjutställning, och den fick vi till. Nu ska vi se om du har konserverat den snart och kommer ihåg de grejerna. Ja, det är det också. Men vi kollade också om bössan var okej. Jajamän, och det var den ju. Den såg okej. Så vi satt ju check på i två boxar där. Nu ska vi bygga vidare på dem, repetera dem och gå vidare. Det finns massa saker fortsatt att prata om. Sen en sån här sak som man måste nämna jättetidigt här nu när man pratar grunddrag. Det är anläggningen. Anläggning. Och känna sitt vapen. Du har ett nytt vapen här nu. Mm. Så det är lite skönt för dig att veta. Vi kommer inte kunna kräva av dig nu att det här kommer gå galant. Det krävs, man brukar säga att det krävs ungefär 1000 anläggningar när man känner sitt vapen. Mm. Axelbrett mellan benen. Ja. Vikten på främre benet. Yes. Stort sett rakt framben. Mm. Ja, men stort sett rakt. Fram, jag kallar det för gamnacke. Mm. Gamnacken lite grann fram, inte överdriva. Därför att när du gör ditt anlägg nu, då söker du bössan, kolvkammen, rakt upp mot kinden här mot din kindkudde. Huvudet ska överhuvudtaget inte röras. Det är bara bössan som går rakt upp mot kindkudden. Varje gång. För då har vi lagt grunden till att hamna likadant. Exakt varje gång här. Och vad var bra i höjd? Att jag ska se kornet efter spången här ändå. Och du ska ändå ha luft här. Mm. Och det hade Det hade du. Mm. Och du låg med ögat exakt rakt över spången. Sen, nu ser jag en sak till här nu då. Jättebra att du gjorde sådär. Jaha. För nu ska vi prata lite om öga-mynning-mål. Och det har vi pratat om när vi tidigare också när vi sköt kula för länge sedan. Yes. Och det här kan vi sen omsätta till praktiskt jaktskytte också. Vilket jag tror att många fallerar på. Det finns många som är ganska drivna banskyttar, hagelskyttar. Men sen att plocka ut det här i skogen och bli en duktig jaktskytt. Det är ju i många fall en annan grej. För då måste man kunna läsa viltet och terrängen och situationen och göra alla de här sakerna. Men öga-mynning-mål är en sån sak som är jätteviktig för att bli en jaktskytt också. Men sen när jag är upp den här. Då ska inte du dippa pipan. Du ska ju hålla gångjärnet. Du ska ju fortfarande ligga exakt på målet så här varje gång. Fattar du? Mm. Jättemånga skyttar gör. Alltså de ligger kanske där. Men sen så. Det är det som grejen. Titta på kornet nu. Mm. När du gör ett anlägg nu. Då dippar de här. Och sen går de upp med bössan. Exakt. Gör så. Nu har vi kommit några steg längre på väg. En annan asviktig detalj. När vi snackar grunder tycker jag. Det är faktiskt avståndsbedömning. Mm. För vi konstaterade ju i förra avsnittet att hagel skjuter på vilken avstånd? 25 meter. Max. Nu skulle man kunna lägga in en faktor till här. Många säger så här att ja, men rådjur ska väl skjuta på 20 meter. Ibland så tänker man rådjur 20 meter. Och det är inte så tokigt. Om det är ett vinterpälsat rådjur, så mycket päls. Mm. Ammunitionen påverkas av kyla, då har inte samma effekt. Då är inte 20 så tokigt att tänka. Nej. För tänker du 20 råkat skjuta på 32, då kan du ha ett supertråkigt eftersök där sen. Vi gör så att vi går en liten vända. Mm. Yes, det blir topp. Okej, nu kommer det alldeles strax att smälla. Nu har vi ju pratat ganska mycket teori och var lite grunder i skytte. Så nu ska vi börja paketera ihop det här och omsätta det i kulor och krut. Innan vi gör det så kan vi återigen betona vikten av säkerhet. Yeah. Varje gång du nu tar bössan på banan eller hemma eller i skogen. Betrakta det alltid som om det vore laddat. Så ta bössan. Titta i piporna, det är tomt. Yeah. Det här gör du varje gång nu. Mm. Du säkrar innan du laddar. Du står i fäders färdigställning. När du är färdig osäkrar du. Du skjuter. Du säkrar. Du tar ner
och du bryter. Öga mynning mål, nu ska kornet ligga där, strax bakom. Sen går du på den här när duvan kommer. Man ska alltid fokusera på målet när du skjuter hagel också. Nu kommer nästa lilla så här grundtips. Fokusera alltid på målet. Så upp och i anlägget här nu så börjar ju din lilla, lilla sving här. För det blir ju en pytteliten sving även om vi skjuter från duven nu. Börja svingen. Och så trycker du precis när du är framför under duvan. Om du gör en anlägg. Och hagelbössan är ju gjord så att du siktar ju precis under målet, annars skulle du inte se den. Siktar du mitt på så här, mitt på målet, ja då ser du ju inte hela målet. Alltså siktar du precis under ditt mål, i det här fallet lerduvan. Här är ju inte avfyringen på samma sätt viktig som på kula. Du har ju en svärm här som kommer. Det blir som en liten utsträckt svärm och hur stor den är. I sida så här nu på raka från duver, ja det beror på vilket avstånd du skjuter på och vilken tjock vi har. Ungefär 350 som vi sa stålpiller slänger vi vägar nu. Sen kan det vara så att i din svärm finns det också hål beroende på hur tjocken lirar med det här haglet. Mm-hmm. Så man, ibland kan det kännas som att det hade en perfekt träff men det blir en bom. Och då kan det vara så att man faktiskt har lite någonstans i kanten och sådär så hade du ett litet hål. Den klarar sig. Mm-hmm. Och rätt ofta så blir det små, små fliser. Och de ser man. Man måste vara ganska noga ibland om det är en kantträff. Ja. Visst. Mm. Nu sköt du lite bakom och lite högt. Mm. Ja. Där satt den. Vad gjorde du för skillnad på första andra skottet? Jag följde med bättre. Ja, för du sköt lite bakom på förra. Ja. Ja. Bra. Nu kommer jag. Där låg du lite vänsterkant på duvan, men det var ju en bra träff. Men du låg lite vänsterkant på den. Ja. Så för nu blir det att du får gå på med huvudet i alla fall. Huvudet ska vara där. Så att bössan ska bara gå upp här. Ja. Här är bra. Ja. Ja, bra. Det var en träff det också. Den fick du. Ja. Ja, bra. Vi har en sak som vi faktiskt inte har sagt här nu. För nu kom jag på det, för nu gjorde du det. Jaha. Du siktar. Man ska aldrig sikta när man skjuter hagel. Nu kom nästa sån här grundgrej. Peka, tryck. Jätteviktigt. Peka, tryck. Mm. Börjar du sikta, då börjar du vara supernoga och det var det nu. Du tvekade, den var till och med på väg lite ner den där. Utan bara, när allt sitter, anlägget och alltihopa, öga, mun i mål. Det är ganska många saker att tänka på. Peka, tryck. Ja, hörni, då har jag ju fått börja på, från början egentligen, med grunderna som vi gjorde för några år sedan, du och jag. Ja. Men det tål verkligen att tas upp igen. Både det här med avståndsbedömningen märkte vi ju, att det var så där på vissa saker, det kändes inte helt hundra säkert. Grunderna nu med vapnet, ett nytt vapen för mig, känns superbra för mig att få det igen. Liksom. Och så har vi kört mycket andra tips och grunder som man inte riktigt hinner och behöver på en jägarexamenskurs. Mm. Men som kommer behövas nu när vi ska lyfta det här vidare till trappskytte och sportingskytte och ja, mera tillämpat skytte med hagel. Det här är ju steg ett av många för att bli en driven hagelskytt och en duktig jaktskytt. Där har varit jättebra för mig. Härligt. Och du är en superinstruktör. Tack, tack. Tur att jag har dig. Ja, tack. Jag tar med dig och den här hem nu. Ja, perfekt. Hörrni, till nästa gång. Ha det gott. Detta och mycket mer kan du se i den långa versionen av filmen. När du skjuter hagel så är det ju en fördel att ha båda ögonen öppen. Och så finns det två situationer där det är extra svårt på avståndsbedömning. Absolut, man kan ändå ha det i bakhuvudet. Ja, det var ju bra tips tycker jag. Men det är som ett tips till alla där ute att ska man börja skjuta raka frånduver, sätt i cylindertjåken.